and pours a lot great, so hard to pass your bread. Broccoli out text makes you feel fast, your heart like doors. Since I'm a room for fun, the various fruit that so many slung. Big stuff for my shit, hey, hentai and a skit and rolling, there's a popper. There's a popper, you. Torka med mig, hur är det från juni 98? Fick kärsåg i baket, tryck svärta på handen i jord. Jag torkar med kravatten och så skäls den ner med vatten. Nu är det täckt av shit, hej fröken, kom nu hit med WC-papper, jo, med WC-papper till eka. Jag torkar med min hand, med rumpan min med sand. Fick shit på svärfars ledarsoffa, sen bara ha mig kyssar eller? Jo! Vad gjorde jag då? Jag klottrar ner hans möbler! Det rinner ner för benen, det klaftar i min stövel. De tror att jag är spårgod, det luktar om min röve. De ser på mig på sne, för att jag har diarré. Snart dör jag av skam, i Herre Jesus namn. Hämta WC-papper, WC-papper nu!